Ja, idag smäller det. Det är en tung rapport dag idag med både Volvo och Sandvik som rapporterar. Lastbilsjätten handlas ner på en Stockholmsbörs som handlas strax under nollan. Och vi kommer förstås att prata mer om detta. Vi kommer även prata om dagens vinnare Getinge och om mycket annat. Häng med, det är Börslunch och det är den 18 oktober. Kamera 2 ska det vara där. Ja, till kvartalsrapporterna kan läggas whisky, vin och Airbus. Det är nämligen några av de områden som berörs av färska sanktioner riktade från USA mot EU. Tråkigt, tycker vi. Men för att smälta alla dessa intryck är vi väldigt glada att ha Lars Hallström tillbaka nu med på ABG. Varmt välkommen. Peter från Berlecom, också varmt välkommen. Tackar. Har vi blivit klokare idag? Har vi lärt oss något om konjunkturen? Kort reflektion. Jag tycker en liten revansch för det som kallas för tidigt cykliskt. Nu verkar ju Sandvik ha levererat en fin rapport också här precis. Och jag tror ju att Volvos aktiekurs idag kommer sluta betydligt bättre än de revideringar som kommer ske i marknaden. Så att, då får man väl säga att det är en liten revansch för tidigt cykliskt. Din spontana initiala reaktion på dagens skörd? Ja, jag är inte väldigt överraskad. Det är väl fastigheterna har det lite tyngre. Mm. Och det hänger väl ihop dels med att värderingen mot EPRA/NAV är ganska hög och nyuthyrningen kommer väl inte gå lika geschwint som det har gjort tidigare. Vi ska dyka ner i detta och hela rapportskörden, men först ska vi se på en skräck. Nu varnar vi tittarna för känslig material här. Renaults kurs rasar efter vinstvarning. Och det kan man säkert säga mycket om. Intressant ändå att det har varit så många vinstvarningar. Här är Fiskars, Nilfisk, XXL hade vi häromdagen. Vi har pratat om det lite i programmet. Ska man bli orolig när det är så här mycket vinstvarningar där ute? Ja, man ska alltid vara orolig. Men när det gäller bilcykeln, den ligger ju... det är ju tidigt cykliskt. Det har ju redan kommit igång sedan ganska länge. Det var ju våras man flaggade för att automotive är svagt överlag. Och det har man ju sett i Sandvik och... det är klart det spiller ju över lite orderingång på Volvo och annat. Men jag tycker det är lite sent att komma på det nu. Samtidigt kan man ju säga att kommer det handelsavtal och Kina blir inte ännu sämre så finns det väl... och det är därför börsen har gått bra nu på slutet. Så att det som Lasse är inne på, tidigt cykliska bolag behöver inte vara fel. För du sa tidigare, Peter, att du alltid är lite orolig. Ja, är du också alltid lite orolig, Lars? Ja, det är väl säkert. Men jag tror att jag hade nog förväntat mig kanske att det skulle vara någon eller ett par mer vinstvarningar i det cykliska universet. Och nu kommer ju inte de. Och nu har vi en okej Volvo-rapport idag. Och vi verkar ha också en okej Sandvik-rapport. Så att förväntansbilden verkar ju ha resettats då. Mm. Så att, ja, det blir spännande att se. Ska vi kolla på rapporterna i sammanfattning? De ser ut så här. Vi nämnde ju Volvos nedgång. Peter var inne på att fastighetsbolagen har det lite tufft på en väldigt hög värderingsnivå, kan man väl säga. Är det något annat ni vill nämna här, eller ska vi kasta oss över Volvo direkt? Vi tar Volvo. Ja. Vi tar Volvo. Svagare orderingång än väntat. Faller på rapporten. Jag tyckte när man läste vd-ordet i morse så kändes det som att det eventuellt hade blivit lite svagare, lite snabbare än de hade trott. Men sen efter conference callet så kändes det som att ledningen gav ju en väldigt övertygande bild av att man är väldigt, väldigt väl förberedd den här gången. Man har ju i princip tagit ner produktionen medan efterfrågan fortfarande växte. Så man ligger ju jämfört med gamla Volvo säkert ett halvår, minst 9 månader kanske före. Och det gör ju att jag tror också att han... tror jag också bekräftar lite den här bilden som har funnits i marknaden om det här caset med marginal resilience då, att marginalen ska hålla uppe trots fallande topline, och det tycker han nu bekräftar på ett ganska tydligt sätt när han säger att vi har redan justerat vår produktion i Europa till den marknadsnivå vi tror nästa år. Där kommer vi ha en good och healthy business, som han uttryckte det. Jätteintressant. Men då har du ju... på nedsidan drar de här minskade orderingången och på uppsidan drar de stärkta marginalerna, att man bevisar vad man har lovat helt enkelt. Kommer den dynamiken att förändras? Du var inne på det i början. Vi har en kursgraf för utvecklingen idag. Den var ner kraftigt först, klättrade sen uppåt. Och du tror att den kommer fortsätta återhämta sig? Ja, jag misstänker nu. Nu som sagt, ser jag inte kurserna live här. Men jag tror ju, givet att Sandvik rapporterar så bra, så finns det ju möjlighet att Volvo faktiskt stänger på plus idag. Och som jag sa i början här, jag tror att Volvos estimat kommer naturligtvis komma ner lite på grund av att ordrarna var sämre än väntat. Men vi får ju en multipel expansion i Volvo idag. Vilket jag tror inte att vi får i Assa Abloy till exempel, som rapporterar en fantastisk rapport. Men där är jag nästan helt övertygad om att aktien kommer
kommer relativt estimatförändringarna inte driva multipeln idag. Och då blir lite känslan den där, ska vi köpa dyrt eller ska vi köpa billigt? Och jag tror ju med de två rapporter som vi nu har fått idag, även om det är väldigt snabbt inpå här i Sandvik, så känns det väl lite som att, som jag sa, det tidigt cykliska kanske har tagit en liten revansch idag. Peter, vill du ansluta? Det svåra är ju att bedöma vinsttrenden nästa år. Och är det en botten? Det blir 20 det sämsta året och sen blir det lite bättre. Och tror man det, så är man Volvo en billig aktie, det är vi nog väldigt överens om. Stark kassa, nettokassa. Jag har ju en liten wishlist. Jag skulle gärna vilja se att de gör lite som Iveco, investerar i ny teknologi och inom vätgasområdet. Iveco går ju in genom CNH i Nikola Motor Company i USA. Och ta nästa steg där med den här elektrifieringen som inte bara är batterier. Det var ju otroligt mycket bra, men jag hade gärna sett ytterligare steg på det området. De börjar lite med elektriska lastbilar och den biten. Ja, det är batterier, och batterier finns ju lite miljöproblem med också. Om man ska koppla in ASSA-resonemanget, det är ju vissa likheter i dynamiken, stark rapport men en viss framtidsro, samtidigt som det är olika värderingsuniversum, eller vad man ska säga. Har du någon reflektion där? Ja, men jag delar vad Lars säger helt och hållet. Det är ju, jag menar, ASSA är ju uppenbarligen ett helt välfungerande bolag och har väl på också överraskat mer positivt än man kanske hade kunnat trott. Tillväxten håller i sig väldigt bra, marginalen håller i sig väldigt bra. De gör fortfarande mycket förvärv. Men det är ju klart, de flaggar ju också utsiktsmässigt, så att jag vet inte. Ja, som det känns nu så är det, som jag sa, en liten revansch för tidigt cykliska. Så jag skulle hellre köpa billigt än köpa dyrt på den information som har kommit idag. Jag tycker Volvo kan man lyfta fram också. Det kändes ju lite som att man läste rapporten i morse också, att den här förhoppningen om en väldigt hög utdelning i år kanske man skulle bedarra lite grann. Men nu hävdade ju bolaget på konferenskålet att man vill inte vara bank. Så att nu tror jag förhoppningen om att man ska få 10 kronor minst då, samma utdelning som förra året, kanske är tillbaks. Och det tror jag på marginalen hjälper också kursen lite idag. Det kändes lite som att farhågan hade ökat där när det gällde hur mycket pengar som de tänker betala ut. Ska vi ge oss på Sandvik också? Du är ju en Sandvik-lover sen gammal. Jag tycker det är ett underskattat bolag när jag tittar på marginalerna i deras score-verksamheter. Verksamheter, det är ju två stycken. Och relativt då värderingen. Med en intjäning med EPS som ligger någonstans 10-11 kronor. Och det betalar man då 15 gånger för. Och de förtjänar en bättre värdering. För de är lågt värderade relativt Atlas, tycker du? Ja. Och Atlas är väl högt värderat men välberättigat, så ska jag säga. Den här rapporten var ju bra. Allting ser ju lite bättre ut än väntat vid en första anblick. Man ökar också besparingspaketet, om jag tolkar rätt. Antalet uppsägningar går från 2 till 2 500 och så vidare. Är det rätt? Du gillar de här besparingarna, att man är handlingskraftig i Sandvik? Ja, börsen gillar ju alltid besparingar. Egentligen. Det är den lätta slutsatsen. Men man har ju varit väldigt proaktiv, som Lars var inne på. Ja, men jag kan hålla med om också, om man nu ska liksom fiska i den mer billiga kategorin aktier, så får man ju säga att Sandvik ändå är en kandidat. Jag tror ju att, utan att ha sett några detaljer i den här rapporten nu, så kan man ju bara konstatera att det känns ju som att mining fortfarande är ett område i världen som har någon form av tillväxt. Och jag tror ju, har du nu som Sandvik har 30+ % av exponeringen dit, samtidigt som man kanske bara har 10-12 mot bilar, så är det klart att känner man väl kanske att de borde kunna leverera minst i linje med förväntansbilden som har kommit ner, ska man ju komma ihåg, inför den här rapporten. Det låter ganska positivt alltså. Jag tror vi har vi Sandviks vd redan. Jag hoppas snart att vi har honom på ingång snart. Men innan vi kommer dit, så kan vi väl nämna att Investor har kommit med sin rapport. Kanske inte något man tittar jättenoga på, men du gillar Investor också. Ja, men jag tycker det är en väldigt bra proxy på börsen. Och kvalitetsbolag, allt från Atlas, ABB, SEB. Så jag är inte i mångt och mycket det bästa i olika sektorer. Och när du säger det bästa, då tänker man ju på Getinge. 18% rustning. Lars Hallström, varför går det så fort? Det var ju en stark rapport.
Ja, är det här motiverat? Ja, absolut. Nej, men jag tror det liknar ju lite kanske situationen i Ericsson för ett par år sedan. Man har gått dåligt under en ganska lång tid och börjat kostnadsspara och göra en massa åtgärder. Och sen så går det, ja, tålamodet tryter lite i marknaden och det händer ingenting. Och sen får man liksom en catch-up-effekt. Sen är ju aktiens kombination, den är ju väldigt underägd lokalt och säkert lite kortad skulle jag tänka mig utanför landets gränser också. Så att, det är klart att det är väl den effekten vi ser. Men jag tror ju, skulle Getinge samla på sig nu ett antal kvartal med stabilitet, nu får man ändå säga att det börjar bli en trend. De har, precis som Ericsson hade också då vid tillfället för ett par år sedan, att topplan börjar komma tillbaka samtidigt som kostnadsbesparingen då slår in, så får man ju det som man önskar om man ska då göra en turnaround. Nu har de ju de här så kallade metallische cases, de här casen som fortfarande ligger där, och marknaden undrar ju om de här avsättningarna på 1,8 miljarder ska räcka eller inte. Men jag tror ju, för en annan liknelse som Ericsson då, om de nu hinner samla på sig ett par kvartal av stabil tillväxt och förbättrad marginal, så kan ju marknaden ha överseende när väl de här casen settlas. Vilket man såg, Ericsson gick ju knappt ner den dagen de annonserade att de tog den här... Väldigt fascinerande. Jättesummor som man nästan struntar i, så länge man ser det som en engångs... Ja, precis. Men jag tror att hade de här engångssummorna eller då annonseringen just i Ericssons fall kommit för två år sedan, så tror jag inte aktien hade reagerat på samma sätt som det gjorde den här gången. Va? Så att, nej, det är intressant att se. Det är ju fascinerande. Men då kan man tänka att Getinge är inne i en fas nu med ganska stor resistens till dåliga nyheter, alltså, som man är inne i en H&M-återhämtning eller en Ericsson-återhämtning helt enkelt. Jag kan hålla med om att om man tittar bara på värderingsgrafen, så såg ju aktien dyr ut eftersom den hade ju gått väldigt bra och estimaten hade ju inte hängt med. Nu kommer ju estimaten alltså komma upp säkert kanske med över 10% till och med, va? Så att nu växer ju liksom aktien i den här värderingen också, och jag tolkar ju kommentarerna som att de kände sig ganska konfidenta framgent också, va? Så att det kommer säkert hända en del med aktien framåt här också, tror jag. Händer en del, gör det här i studion också. Jag har fått besked att Albin är på gång nere på World Trade Center, Sandviks huvudkontor. Är du med oss, Albin? Ja, jag står här live med Sandviks vd Björn Rosengren. Ett kvartal, om man tittar, justerad vinst och omsättning ganska inline med samma kvartal i fjol. Hur skulle du vilja sammanfatta det? Ja, man kan säga så att om man tittar på Sandviks stort, så skiljer det sig väldigt mycket mellan våra olika enheter. Om man tittar på den så kallade kortcykliska delen, då våran verktygsaffär, så har den ju rejält med motvind idag som vi kämpar med för att anpassa kostnader och kunna leverera bra resultat. Och den andra sidan, det är ju gruvsektorn som går väldigt starkt, där vi har stark orderingång och bra leverans. Va? Så tittar man, slår man ihop det här, den del, så blir det en ganska neutral rapport. Tillväxten i stort sett noll och vinsten i linje med våra förväntningar åtminstone. Då finns det i och för sig en bra support av valuta i den här rapporten också. Och valuta ska vi komma in på lite senare, men jag tänker på gruvdelen där. Är det starka kopparpriser som påverkar eller får ni hjälp av något annat? Ja, det är klart, det som driver våran affär, det är ju förstås aktiviteten i gruvorna. Och vi ser ju idag att mineralpriserna ligger på en bra nivå. Och jämför man då, eftersom alla mineraler tradas i dollar och många oftast bryter i svagare valutor, så är spreaden där ganska bra. Så att de flesta gruvbolagen tjänar ju bra med pengar, vilket då reflekterar i de investeringar man gör i utrustning och eftermarknad och aktiviteter. Så det är bra fart i gruvan idag. Och senast jag var här då meddelade att det skulle bli ett besparingsprogram och att ett par personer skulle få gå. Det här kvartalet meddelade att det blir ännu större än tänkt från början. Varför då? Ja, först vill jag säga så här att när våra divisioner tog de här besluten att göra det hela, då var det egentligen baserat på en månads försämrad efterfrågan, och då visste vi inte riktigt om det här skulle fortsätta eller om detta var tillfälligt. Nu visade det sig att på SMS-sidan, alltså våran tooling-sida, så har det fortsatt på samma låga nivå. Och man har sett i flera andra divisioner att vi behöver ta lite mer. Och i slutändan har man kommit fram till det här paketet som ligger lite mer ambitiöst än det vi hade från början. Men det är ju upp till varje division. De måste försvara sina marginaler och de får ta de aktiviteterna som behövs.
Och sist men inte minst då, den svaga svenska kronan gynnar ju resultatet väldigt Absolut. Mycket på flera sätt. Men kan det också bekymra att kronan är så pass svag på längre sikt? Alltså, vi är ju ett globalt bolag, vi jobbar i alla möjliga typer av valuta, vi har tillverkning i olika länder och sådär. Så att man kan inte riktigt förutspå valutan blir som den blir. Vår uppgift är ju att se till att den underliggande verksamheten levererar de resultat som vill. Sen kommer ju valutan därutöver. Men jag vill inte spekulera i bra eller dåligt, utan varje land har sina valutor och de här går upp och ner och det är inget nytt, har alltid varit så. Tack så mycket, Björn Rosengren. Tack. Ja, bra fart i gruvan alltså. Vad tänker ni när ni ser det här? Men valutan är ju viktig. Och en av skälen till att jag är positiv till Sandvik, det är ju att ha en syn att kronan kommer att vara svag. Det hjälper ju till. Och det Trump säger ju att vi ligger ju under radarn när det gäller devalvera valutan. Och det har de stora industriföretagen nytta av. Och därför tycker jag man generellt kan vara väldigt positiv till den typen av bolag. Bidrog med över en miljard i Volvos rapport också, så det är en jättemedvind. Jag tar väl med mig lite det här, alltså de här åtgärderna som görs. Det känns ju som att nu tävlar man i liksom att ligga före kurvan. Och det är väl därför de här programmen växer och kommer säkert fortsätta växa ett eller två kvartal till. Va? Marknaden kan naturligtvis tolka det som att det blir sämre än väntat, men jag tror att man vill inte ligga fel när det vänder, så jag tror att man kommer att se mer snarare än mindre, och det kan ju vara positivt överlag. Tråkigt för de anställda, men positivt för börskursen alltså, när man tar in lite extra. Kul att vi kunde ta in lite extra och få med oss Björn här i den här sändningen. Däremot är den tyvärr slut för idag, och det är helg också, så vi kan inte sända börslunch förrän på måndag. Nej, men på måndag är vi tillbaka igen, och då är vi tillbaka med Jonas Olavi och Niklas Wellfelt, och då blir det givetvis mer rapportsnack. Tack så mycket. Och trevlig helg. Trevlig helg. Trevlig helg.